Hej, hej på ännu en video. Idag ska jag prata om alla mina miljontals Pokémon-kort. Några är fake, som de här guldkorten. Ja, men de är liksom mest Charizards. Ja, lite mega tag team också. Jättemånga tag team. Och, men alla de är fake. Detta är inte bara dem. Jag har alla de här korten. Och några stora kort också. Det är mina stora kort. Och jag har en liten sideduck också. Som gosedjur. Theo har en bajbarsjord och en bananhund, så han kallar den. Här är de. Snedstreck, han heter Hopper. Ja. Tillbaka till Pokémon. Jag har en liten två. En sekund. Och jag har en till pärm, så jag tror jag kommer filma, tom. Två lådor också. Och det är alla mina Pokémon-saker, tror jag. Och hejdå för denna videon. Hejdå!